Ja, Nilla Fischer 1-0 mot Australien. De flesta verkar väldigt nöjda. Hur känner du? Jo, absolut. Jag är också nöjd med vinst idag. Så att det var en rolig och fartfull match att spela. Så att det är klart att vi är nöjda med att vinna. Vad är du själv mest nöjd med i det svenska spelet? Jag är nöjd med att vi håller nollan och att vi ställer om och jobbar extremt hårt i defensiven. Att vi fortsätter göra det som krävs. Och sen tycker jag att vi har stundtals väldigt, väldigt bra kombinationer offensivt som vi ska ta med oss och fortsätta göra bra. Om första halvlek var lite mer OS-Sverige så var andra halvlek lite annorlunda. Hände det någonting där i spelet just att ni kunde hålla i bollen lite mer? Det var väl lite att, alltså vi pratade om i halvlek att det finns ytor bara vi kommer ur första pressen. Och det gjorde vi lite bättre i andra halvlek att vi nyttjar och spelar där det finns ytor. Och lika väl som Australien har väldigt snabba forwards så har vi det också. Och de får jobba väldigt hårt i den defensiven när vi ställer om så snabbt. Själv då? Du gjorde några ganska mäktiga brytningar där i första halvlek. Hur känner du ditt eget spel? Hur var det? Jo, jag är nöjd. Jag tycker att vi jobbar väldigt bra ihop. Alltså det krävs ju bra lagkamrat för att man själv ska vara bra. Men defensivt är jag nöjd. Offensivt kanske vi kan se om vi kan lösa och spela lite mer. Men det är svårt när de står så högt och är så snabba också. Jag är nöjd med vår match. Finns det något ni kan jobba vidare på ännu mer? Eller någonting ni hittade i den här matchen som ni kan bygga vidare på? Som att det gick upp något ljus? Något ljus vet jag inte. Men som sagt med de kombinationer som vi gör när vi skapar lägen är väldigt bra. Och det är väl något som vi ska ta med oss och försöka göra ännu mer. Och att vi blir lite stressade när vi leder med 1-0 och slutet. Så det är något som vi kan förbättra. Men om man säger bara att ta med oss något som är bra är, tycker jag, omställningsspelet både offensivt och defensivt. Ett klassiskt bra svar. Ja, man är ju tränad i den här mediazonen.